Ja, god middag, god dagens. Vi ska dra igång här eftermiddagens olika områden. Och jag vill hälsa er välkomna som är nya för eftermiddagen. Och även ni som deltar på distans via internet, ni är varmt välkomna. Och temat för den här dagen, det är Tillsammans för förnyelse. Och dagen är en del av Innovationsveckan som är ett initiativ från SKL och Vinnova. En nationell kraftsamling för att visa upp det driv och engagemang som finns inom offentlig sektor när det kommer till innovation och förmåga att tänka nytt. Och nu ska vi ta oss an tillgängliga och invånarcentrerade tjänster. Och jag tycker att det har gått som en röd tråd under förmiddagens föreläsningar och samtal, hur viktigt det är att vi tar invånarnas perspektiv och att det är en viktig nyckel också för att motivera till förändring, både hos ledare och hos medarbetare. Så det ska bli väldigt spännande att få goda exempel på hur vi har jobbat med det. Jag som pratar just nu, jag heter Andreas Skog och arbetar vanligtvis åt Region Västerbotten och är väldigt glad att få vara här idag och leda det här samtalet. Vi ska börja med att lyssna till Mikael Stiglund som ska berätta om digital konsultation i ytterområden. Varmt välkommen, Mikael. Tack så mycket. Ja, digital konsultation i ytterområden är ju någonting som vi inom vård- och omsorgsavdelningen har testat här nu i snart 2 år och börjar kunna komma fram till en breddspridning. Syftet med den här digitala konsultationen, det är ju egentligen att kunna ha ett komplement till den telefonkonsultation och de hembesöken som våra sjuksköterskor gör. Och de konsultationer som man gör då med vårdpersonal i första hand. Och jag ska börja med att säga det att vi använder ju inte en tillsynskamera när vi gör den här, utan den får bara lite känneteckna arbetssättet. Utan jag kommer att gå in lite mera på hur vi gör de här. Målsättningen som vi hade när vi startade de här testen, det är ju framför allt att minska väntetiden för våra patienter som vår hälso- och sjukvårdsenhet har. Många gånger vi har ju en väldigt, väldigt stor kommun och nattetid så utgår våra sjuksköterskor ifrån centrala Skellefteå. Och det gör ju då också att körtiden ut till Jörn till exempel kan vara upp mot 45, ibland upp till en timme beroende på väder och vind. Och då har vi ju en väldigt lång väntetid för deras patienter då. Samtidigt så vill vi också minska väntetiden då för vårdpersonalen, därför att många gånger så är det ju då nattpatrull eller på ett boende som personalen initierar den här kontakten. Och då blir ju de får ju också en slags väntetid där de inte kan gå vidare och hjälpa de andra som behöver hjälp. Så att det var ju 2 stycken av de viktiga målen som vi hade med det här med digital konsultation. Det tredje var ju också att kunna få en säkrare bedömning gällande de här behoven av hälso- och sjukvård. Att man genom att man tar upp sin mobiltelefon och initierar ett videosamtal som sjuksköterska kan göra en ganska snabb bedömning av situationen. Vad som behövs, behöver jag åka till Jörn överhuvudtaget? Eller kan jag ge en ordination per telefon som den nära vårdpersonalen då kan lösa? Det här med digital konsultation testar vi nu 2019. Men vi smygstartade egentligen inför sommaren 2018. Och det var nattetid med de sjuksköterskorna som jobbade natt. Och det var då vårdpersonal i vård- och omsorgsboenden i ytterområdena. Där började vi testa, fick goda resultat, vilket gjorde att vi inför nu sommaren 2019 så gick vi breddade det här testet. Så att vi tog alla vård- och omsorgsboenden i ytterområdena, plus att vi tog in alla hemtjänstgrupper, alltså nattpatruller, som de tidigare kallades för. Och det här har ju då
resulterat, eller grunden till det var ju det att man ville ju jobba mer uppdragsbaserat från hälso- och sjukvårdssidan. Man ville kunna gallra i de här ärendena som man verkligen måste ödsla tid till att sitta i bil. För tittar man på hur arbetstiden ser ut så är det väldigt mycket resa idag i våran kommun. Man använder sig mycket av telefonkonsultation, alltså när vårdpersonal ringer in och rådfrågar sjuksköterskorna. Och många gånger resulterade ju telefonsamtalet i att sjuksköterskan var tvungen att göra ett hembesök. Här kan man ju då på ett annat sätt göra en helt annan bedömning genom att få en snabb bild i mobiltelefonen. Och det vi använder då är en app. Vi har testat lite olika plattformar för att kunna göra den här digitala konsultationen. Och det vi har landat i är en Google-tjänst som heter Google Duo. Som finns också i många Samsung-telefoner, så finns de som standardprogram. Eller standardapp. Vi har varit inne på det här med långa avstånd. Det är väldigt, väldigt mycket körtid som vi har. Och det här ger ju då väldigt långa väntetider både för personal och patienter. Där man har varit väldigt sårbar och som vi har fått feedback på nu efter sommarens tester, det är just nattpatrullerna. Där man på vissa ställen är bara en och två personer, till exempel ytterområdena. Och blir man då fast hos till exempel en patient som har ramlat i väntan på att en sjuksköterska ska komma och göra en bedömning, ja, då blir ju hela nattarbetet förskjutet. Vilket innebär att de övriga brukarna som behöver stöd och omsorg under natten får ju då vänta. Resultatet, så långt som vi har sett på de testerna som vi har gjort så här långt, det är ju att väntetiderna för patienterna har minskat. Väntetiderna för vårdpersonalen har minskat. Här får vi också ett ökat tryck på oss som står för de här testerna och projektet. Att man vill köra igång överallt och man vill köra igång dagtid. Så här bromsar vi lite grann för att vi vill få det att fungera ordentligt nattetid där vi håller på just nu. Så att vi slipper göra de här misstagen som vi kanske gjorde då från början. Vi får säkrare bedömningar. Sjuksköterska och vårdpersonal kan ägna sig åt rätt saker. Alltså vi kan ha de här varma händerna där de verkligen behövs. Man behöver inte sitta och vänta och man behöver inte heller sitta och köra bil. Det finns jättemånga goda exempel på när det här har varit i gang både för patienter och personal. Bland annat ett fall som vi hade i Jörn. Där personalen då, den vårdnära personalen var osäker på ifall personen behövde åka in på lasarett eller inte. Men genom att man kunde koppla upp då ett videosamtal så kunde sköterskan på en gång bedöma att ja, men den här personen måste åka in på lasarettet, så vi måste beställa en ambulans. Och där besparade vi 45 minuters lidande för den personen. Och det är bara ett fall. Sen finns det jättemånga olika fall där det har varit lite otydligt i läkemedelshantering. När man inte riktigt har vetat vilken tablett är det här som ligger på golvet. När man har tappat ut. Och man kan på ett enkelt sätt då, via ett videosamtal då, kunna se. Utan att man behöver åka ut. Det var lite kort om digital konsultation. Tusen tack. Du kan behålla den där, Mikael, om Ulrika kan använda den där mikrofonen. Ja, du får väldigt gärna göra det. Självklart. Ja, då ska vi få det andra exemplet här på hur vi kan arbeta med tillgängliga och invånarcentrerade tjänster. Och det är då Ulrika Hedsberg, som är verksamhetsutvecklare i kultur och fritid, som ska få berätta för oss om mer öppna bibliotek. Och det kan innebära samhällsuppdraget fast på nya sätt. Välkommen Ulrika. Ja, då, den tar bara en liten sekund på sig. Nu kanske. Oh, där satt den. Ja, hej på er. Hej.
Det var lite enklare för Micke det här med hår-micke-kombinationen än vad det var för mig. Jo, jag heter Ulrika Helsberg och jag jobbar som verksamhetsutvecklare för biblioteken här i Skellefteå. Och jag ska berätta om två olika tjänster som vi har. En som vi har på gång och sen den andra mer öppna bibliotek som vi har kört nu ett tag. Vid varenda enkät och intervjuundersökning som vi har gjort med våra användare så är det ofelaktigt det som folk vill ha är bättre öppettider. Och vi är ju den personal vi är och vi har det vi gör. Vi blir inte fler. Vi får inte mindre att göra. Så att, det är ett svårt behov att möta. Nu undrar ni lite vad den här hästen gör här. Ni vet det här gamla citatet om Henry Ford med bilindustrin. Om han sa, om jag hade frågat vad folk ville ha så hade ju alla sagt snabbare hästar istället för bilar då. Och alla vill ha bättre öppettider, men det var aldrig någon som föreslog för oss att vi kan väl få komma till bibblan fast ni inte är där. Men det var så det blev i alla fall. Mer öppet blev våran lösning. Och det här har man testat lite grann i Danmark så vi hade lite att titta på innan. Och det funkar som så att man kan få ett passerkort och ta sig in i biblioteket från klockan 6 på morgonen till klockan 22 på kvällen alla dagar. Och då är det alla dagar, alltså nyårsafton på bibblan. Kan funka. Nyårsafton 2019, då ses vi hörni. Och alla besök loggas såklart. Så när man klickar sig in där så ser ju vi vem som har varit inne. Och det här innan vi drog igång, det är klart att det var oro hos personalen. Det här var lite grann känslan. Alltså, hur ska det här gå? Det kommer ju att bli stölder, stök, kanske folk kommer dricka sprit i bibliotekslokalen. Jättemycket oro kring det där. Och till och med, jag kom så väl ihåg en person som sa, alltså ni är idioter om ni genomför det här. Så blåögda får ni bara inte vara med så bestämdhet. Och ni vet, man blir lite spänd då. Och sen om man ska vara lite sträng mot biblioteksvärlden, vi har ju historiskt gillat att som uppfostra folk lite grann. Vi har ju varit lite stränga. Och sen skulle vi ge all den här friheten då. Och vi började på campusbiblioteket i februari 2014 hade vi invigning. Och varför det blev just campusbiblioteket, dels studenter har ett otroligt behov av att nå biblioteket och litteraturen och de digitala resurserna jämt. Ni vet, de har inga särskilda arbetstider utan de är ju som alltid igång med sina studier. Och sen är de är vana det här med passerkort och ta sig in i datasalarna på campus. Så de hade som en bra rutin. Plus att de har ju fyllt 18 år och alltså alla kan få skaffa ett kort. Alla är tillräckligt gamla. Och det här resultatet blev ju fantastiskt lyckat faktiskt. I princip inga tråkiga incidenter. Det skäls inte mer böcker. Det är inga vilda fester eller sådana grejer. Så att det här förtroendet som vi som har lämnat ifrån oss att folk får använda biblioteken på det viset, det har folk förvaltat otroligt väl.
Och sen fortsatte vi då när det blev så lyckat med, med campus, så fortsatte vi också på att rulla ut till närbiblioteken. Och sen kommer det att bli även i vårt kommande kulturhus, så kommer man att kunna ha maximal tillgång, vilket ju är underbart. Men när vi hade rullat det ett tag så kom ju nästa behov, blev supertydligt. Vi behöver mer hjälp av en bibliotekarie. Det är ju ingen som jobbar under mer öppet. Man får liksom klara sig själv. Så det här var nästa grej. Och en av farhågorna när vi skulle införa mer öppet, det var också att, men vadå, alltså från personalen, vadå, behövs inte vi längre? Så det var ju lite skönt också att det här behovet blev så tydligt, att man vill verkligen ha. Man behöver hjälp och man behöver bibliotekariens kompetens. Och det här är som min favoritbild i hela världen nästan. Libraries are no longer buildings. Utan det är ju inte byggnaden som är ett bibliotek, utan det är ju den kompetens som finns där inne som är grejen på något vis. Och den vill vi ju erbjuda så mycket som det bara går. Men som sagt, vi blir inte fler personer, så då nu är vi igång och ska strax börja testa något som vi kallar för bibliotekarie on demand. Och det är en tjänst, det tänker ungefär som Skype. När man kommer in på ett mer öppet bibliotek så kan man ha kontakt med en bibliotekarie med ljud och bild som sitter någon helt annanstans. Vilket ju innebär att man skulle kunna sitta, bibliotekarien skulle kunna sitta hemma i mysbrallan på kvällen och bemanna tre närbibliotek på det här sättet. Och den här bibliotekarie on demand-grejen, den har vi också fått pengar från Kulturrådet för att testa och köpa in både teknik och tjänster som vi behöver. Så det är två bibliotek ska vi börja testa på. Det är Boliden och Bureå närbibliotek. Så här har gången varit. Vi såg att folk ville ha bättre öppettider. Det blev mer öppet. Nu ser vi att de vill ha mer service och bibliotekariekompetens. Och det blir då bibliotekarie on demand. Och vad kommer härnäst? Ja, det vet vi ju inte. Men vi vet att vi kommer att våra användare kommer att ha behov och att vi kommer att behöva lyssna på dem och jobba utifrån vad de vill ha och behöver. Och de förbättringarna kommer vi att göra på ett eller annat sätt. Så tack ska ni ha. Tack Ulrika. Varsågod och sitt så ska vi fortsätta prata. Tackar. Jag tycker den här bilden var så fantastisk. Vad blir det här näst? Eller hur? Ja, jag återkommer i frågan, kanske. Det som slår en är ju det att det är dels verkligen liksom nya steg ni har tagit i era verksamheter. Det är det ena. Och det andra som slår en, det är ju det att det är precis så här man gör utanför i det privata hela tiden och har gjort väldigt, väldigt länge. Hur förändrar det så att säga, rollen för de som jobbar i era verksamheter när ni inför liksom såna här tillgängliga och invånarcentrerade tjänster? Ja, om jag får svara från våran sida så är det ju att man får ju tid att ägna sig åt det man är till för. Man har möjlighet att ha de varma händerna där de verkligen behövs. Så det är väl egentligen den största skillnaden. Man slipper känna den här känslan att jag räcker inte till. Jag behöver inte sitta i bil de här 45 minuterna när jag vet att det ligger en patient på golvet
och den inre stress som man kan tänkas ha av det. Det behöver man ju inte ha för våran del. Mm. Och kan det, vad jag är ute efter är ju också det att det kan ju vara så att man får göra på lite nya sätt, alltså man får hantera teknik som man kanske inte tänkte att det skulle ingå i en undersköterskas uppgift eller en bibliotekaries uppgift. Alltså ens yrkesroll blir lite grann transformerad utifrån att vi liksom ska skapa det här goda livet för brukaren eller utifrån att vi ska vara den här platsen för det demokratiska samtalet. Så man tänkte, men vänta nu, var det inte de här sakerna som jag skulle hantera eller låna ut? Var det inte det jag skulle göra? Jag menar inte att bibliotekarier generellt tänker så, men det kanske ju ändå kännas i kroppen att när man helt plötsligt ska sluta göra någonting och börja göra någonting annat, att ens yrkesroll lite grann förändras utifrån vad invånarna egentligen behöver. Mm. Och hur är den resan? Alltså, det ställer ju, jag tänker att många har ju jobbat länge och de skrev ju på ett helt annat avtal på något vis än hur nutidens avtal ser ut. Så det är ganska krävande för en personalgrupp att ställa om. Och för oss har det varit ganska krävande att man ska som våga prova och att det, Gud förbjuder, det kommer att bli fel också. Man kommer att få prova och så blir det, och kommer man få prova igen och så. Mm. Så det får vi jobba ganska mycket med. Och i båda era verksamheter så har man ju säkert ett patos liksom för att göra rätt väldigt mycket. Och det är ju viktigt givetvis. Men det kanske finns när man jobbar med en sån här utveckling att man måste också ha en annan syn att kunna göra en del misstag. Mm. Det var en klok person som sa till mig för några år sedan när det gäller det här med digitalisering. Alltså att tekniken i sig är ungefär 10-15% av arbetet. Övrig 85% ungefär är förändrade arbetssätt. Och det har vi lärt oss inom många av de projekten som vi har jobbat med, att vi måste ha med oss medarbetarna. Det är där vi måste börja. Vi måste få dem att förstå varför ska vi göra de här förändringarna. Vad kommer det att krävas av dem? Och det är inte förrän vi har med oss personalen och medarbetarna som vi kommer att lyckas med egentligen digitaliseringen. Mm. Instämmer. Så klok person som sa det där. Mm. Jag tycker det är en väldigt spännande resa som du berättar lite grann om, Ulrika. Det här med från att ha varit liksom myndighet till att bli medspelare. Mm. Kan du säga något mer om det? Alltså hur är den resan och hur känns det i kroppen att släppa ifrån sig det här, ska säga, förtroendet till lokalerna, till sakerna så att säga, att låta någon annan få vara där? Ja. Alltså jättejobbigt för jättemånga. Mm. Så att det blev ett sånt otroligt positivt resultat har ju hjälpt, och för varje liten grej man släpper desto lättare går ju. Och vi brukar säga att alltså vi opererar ju inga människor, och det är aldrig någon som dör för att vi gör fel. Nej. Det har aldrig hänt. Och det måste vi försöka tänka på. Lite mer axelryckning. Så. Mm. Och jag tänker det är så spännande att fundera, skulle det här arbetssättet kunna tillämpas i andra kommunala verksamheter eller andra delar av offentlig sektor? Hur tänker ni kring det? Ni får spåna lite. Ja, som jag tittar på just det här med digital konsultation, så är det ju helt klart. Där har vi ju fått nya idéer på hur man skulle kunna använda sig av det här med ett videosamtal. Det är ju så fort vi har en larminstallatör kanske som ska sätta upp en nyckelgömma och fundera på, kan jag sätta på den här dörren och behöver prata med kollegorna? Så enkelt är att ringa ett videosamtal och visa hur det ser ut i omgivningen. Jag skulle egentligen kunna ringa till IT-avdelningen ifall jag har problem med en dator och visa, ja, så här ser det ut. Har ni någon idé på vad det kan vara? Så det finns hur många exempel som helst på hur man kan använda just den tekniken. Och mer öppet då? Vad skulle det kunna innebära? Alltså, personligen så blir jag nästan sur när jag måste hålla mig till öppettider på andra ställen. Så vadå, har badhuset stängt? Jag vill ju bada nu. Mm. Jag tänker att vi kommer röra oss
mot mer öppet på en, i en massa olika verksamheter. Och det finns ju exempel, till exempel i sopsortering vet jag, det pågår exempel här i Skellefteå också, att man kan få åka dit och slänga sina saker när man vill. Hör och häpna. Hör och häpna. och tänk om någon skulle få använda de här lokalerna som står tomma 16 timmar per dygn, där vi har skola och alla möjliga andra saker. Det skulle vara lite spännande. Ja, men om nu andra verksamheter tänker så här, men det där måste vi ju spinna loss på. Vad tycker ni man ska tänka då när man ska utveckla, testa och tillämpa sådana här nya arbetssätt? Ni är ju båda verksamhetsutvecklare och ni har ju erfarenhet att bjuda på. Jag skulle säga delaktighet. Det är ledordet för mig och för oss att jobba tillsammans med de som ska använda tekniken. Låta dem vara med och utveckla, komma med idéer, komma med synpunkter, vara med och testa, backa tillbaks. Att hela tiden ha delaktighet med dem som ska vara med, så att säga. Och det kan ju vara medarbetare, men det kan ju också vara brukare, patienter, invånare. Så det är väl det jag tänker på. Jag kan bara instämma och försöka samlas kring tanken, hur fel kan det bli? Våga misslyckas. Ja, exakt. Finns det några frågor och tankar från er som sitter här och lyssnar? Här nere har vi någon fråga. Hej, Nina Bergsten, support och lokaler. Jag vet inte om jag egentligen kan formulera det som en fråga, men det jag tänker på när ni pratar båda två, det är... jag tyckte det är som ändå skönt att höra det du säger, Ulrika, att typ så här, gud, det var skitjobbigt för många. Mm. Och jag tänker att klimatet på arbetsplatser eller i de grupper som man sett samman för att kunna genomföra den här typen av utvecklingsinsatser måste ju vara så att, för det finns ju alltid jag säger det, några, och så sen finns det ju alltid de typ aldrig, men att man vågar uttrycka att ja, okej då, fast alltså jag är rädd, eller jag förstår inte varför, eller vad det nu kan vara. Att man på något sätt också kanske måste jobba med den kulturen på något vis för att kunna komma framåt. Ja, det blev inte så bra fråga, men ja. Ni förstår hur jag menar. Ja, jag tänker att absolut. Ni måste jobba med det också. Ja. Vi har gjort väldigt många teknik- eller digitaliseringsprojekt inom vård och omsorg. Och där har vi ju verkligen lärt oss det där att man måste titta, därför att i varje förändringsarbete så finns det alltid ett naturligt motstånd. För det är ju så här, jag vet vad jag har, jag vet inte vad jag får. Och det motståndet måste man hantera, och det vi många gånger misslyckats på, det är att vi tror att vi har misslyckats i att informera. Vi har inte varit nog tydliga, så vi går på med mer information. Det vi istället behöver göra är att bromsa oss själva och fundera på, okej, vad behöver ni för att det här ska kännas bättre? Och våga ställa den frågan. Därför att vågar man ställa den frågan, då får man en delaktighet. Och då går arbetet framåt på ett helt annat sätt. Mm. Men då hade vi den här frågan på väggen. Vad blir det här näst? Och jag tycker att just biblioteken är ju så spännande utvecklingsresa. Så vi tänker, det känns som att ni ligger lite före en del av oss andra. Ni har till exempel... processkartlagt, vad händer när man ska låna en bok eller lämna tillbaka den? Det kan vi automatisera, och så har ni automatiserat det. Och sen så har ni mer öppet, vi kan gå in alltså själv och fixa det. Vad blir bibliotekets roll i framtiden när det inte är att så att säga checka av saker som människor lånar? Ja, det finns ju, det är ju en liten grej av det vi har gjort, men när jag utbildade mig, det är sånt som kanske inte syns är så tydligt för alla, när jag utbildade mig för 200 år sedan ungefär till bibliotekarie, då minns jag att min mamma så här, men Ulrika, ska du läsa 4 år på universitet för att stämpla böcker? och det var ju, det är inte många böcker jag har stämplat under min yrkesbana så där.
Men vi kommer ju ägna oss åt informationssökning, informationshantering, vårt demokratiska uppdrag att utbilda folk inom det digitala, alltså jobba för digital delaktighet som är en jättestor samhällsfråga där biblioteken har ett jätteansvar. Och det är klart, ska vi hålla på och stämpla böcker eller kolla vad som går in och ut så där, då blir det ganska lite tid kvar till det, till kärnverksamheten, det som är det viktigaste för oss. Så vi kommer inte att ha lite att göra, jag lovar. Stort tack för att ni var med och berättade om de här goda exemplen. Lycka till i framtiden. Tackar. Och tack för att ni var med och lyssnade, ni som är här. Nu ska vi se, vi kör igång igen klockan 1. Och då ska vi se, då har vi... Jag kan också uppmärksamma att vi har fått till oss att det har varit problem med webblänken på våran nationella webbsajt för innovationsveckan. Men jag hoppas att vi har löst det nu. Det verkar fungera som det ska. Och att ni som tittar på oss nationellt har varit uthålliga och kommer vara med oss under eftermiddagen. Precis. Och då ska vi ta upp de två temana som är kvar för dagen. Och det är teknik som möjliggör måluppfyllelse. Och sen medarbetar innovation och idéägande på slutet av dagen. Så välkommen att hänga med.